Det som är vanligt förekommande det är ju att man sitter upp där. Då kommer man oftast i lite bakvikt och man hänger lite grann över sitt instrument. Det kan vara väldigt bekvämt och se lite coolt ut, men det är inte så funktionellt och det är inte så hållbart i längden. Vår kropp är gjord för variation, så att sitta här en liten stund det kan vara helt okej, men det ska inte vara det som är din utgångsställning eller din grundposition, utan då behöver du mer av det här. När du sitter med ditt instrument så är det att föredra att ha en axelrem, för det gör att du kan bli lite friare i hur du kan positionera ditt instrument och inte lika beroende av att hela tiden ha balansen mot ditt lår. Vinklingen på halsen kan få lite olika konsekvenser för oss. Om gitarren är för rak eller kanske till och med lite neråt tung där, vilket den ibland blir när vi ska fram och titta på saker, då blir det egentligen en större belastning på själva handleden. Och det kan också vara så att din högeraxel blir lite mer stängd, eller armbågen. Får du upp gitarren lite grann så kan det avlasta handleden så att den kommer i en bättre neutral position. Men det kan då, som i det här fallet när du inte har någon axelrem, så kommer gitarren att glida iväg. Nu ska vi fokusera lite grann på vänsterhanden och tumme och hur vi kan angripa trycket mot strängarna. Ju bättre vi kan hålla någon form av rundhet så våra knogar syns, även på tummen och även här, då är det lättare för oss att röra fingrarna jämfört med om vi kommer in med tummen, översträck, och då blir det jobbigare för oss. Vi kan också försöka att om vi ska jobba med att trycka ner en sträng eller när vi lägger barré-ackorden, då kan det vara en fördel att försöka dra med armen så att man får lite stöd bakifrån ryggsidan, och det är då det som initierar nedtryckandet av strängen, och sen så gör man det sista då med själva fingermuskulaturen. Det är ett bra sätt att avlasta, och då blir också tummen avlastad. För om jag kan jobba med ett litet drag, då behöver jag inte trycka lika mycket. Jobbar jag bara med att trycka, då måste jag hålla emot mycket mer med tummen. Och då får jag en högre spänning i handen. Så jobbar jag med lite drag, då kan min tumme bli lite avlastad. Tummen ska vi också försöka ha i ett lite runt läge, så vi ska helst inte översträcka på det här sättet när vi trycker i, utan försöka ha lite åt det här hållet, det som är möjligt. Tummen vill också, naturligtvis ska den ge ett visst motstånd, men vi behöver också få lov att följa med tummen när vi vandrar upp och ner här på gitarrhalsen. Så att inte tummen blir fixerad på ett enda ställe och sen är det fingrarna eller handleden som jobbar, utan att vi försöker ha en följsamhet så att vi kan få ett naturligare grepp där.